det känns fint att vara här i den sommarstudio. Det är inte ofta som jag får tala till er, alla lyssnare. Men jag hoppas efter den här stunden att det kommer säga klick mellan oss. Kungen, Victoria, Carl Philip och hunden Blonda. Vi är väldigt glada att få representera den Sverige. Och vi vill jättegärna att ni skänker oss vårt vad man säger, apartheid. Apranagen även i fortsättningen, för att vi vill göra er glada och stolta.